Hello my friends. Good to see you. Shalom godingar. Sitter här på McDonald's en helt vanlig fredag morgon. Har vaknat upp på Roffy ganska brutalt genom att Josh springer in i mitt rum, vaknar mig, väcker mig klockan 5 på morgonen och säger att vi måste dra nu. Och jag förstår att jag är sen. Jag skulle varit uppe vid 4, men jag vaknar vid 5. Så 10 minuter, fixade allting, tog det sista med mig och drog ut i bilen. Och nu har vi då varit på Gatwick och lämnat av Luca, min goda vän. Så checkade vi precis god frukost på McDonald's. Ska nu åka iväg till Sverige. Jag är väldigt tacksam och väldigt glad att få åka till landet som, det lovade landet, Sverige. Landet som flödar med mjölk och honung. Igår kväll då så fortsatte vi kvällen med att ha party. Talent show, som vi kallar det. Det var massa talanger som visade sig. Josh som sitter bakom kameran till exempel dansar helt galet bra alltså. Alla tre Joshes dansade som fåglar. Jag vet inte hur man ska säga, men ja, det var en häftig upplevelse att se. Paulina från Sydkorea spelade en fantastisk masterpiece på piano. Och så hände massa andra grejer som var trevligt och härligt. Lite av det som ni fick en inblick i här om förra vloggen helt enkelt. Men igår så var en bra dag. Vi fick mycket bra undervisning. Speciellt hon Annie Gibson som predikade och undervisade igår på Böneakademin. Hon berättade sitt vittnesbörd om hur hon inte kände Gud. Hennes make kände inte Gud, men en dag så satt hennes make i ett tåg jämte en man som var på väg till ett bönemöte. Och han hängde med till bönemötet som han hade en sjukdom och blev fullständigt helad och fick ett möte med Gud egentligen. Och han kom hem till sin fru och sa att jag har haft ett möte med Gud, sa han. Och hans fru tänkte att nej, men vad är det här för någonting? Men hon såg att någonting hade förändrats i hans ögon. Han hade blivit född på nytt. Så de blev troende och började följa Gud och trofast hålla sig till honom. Fantastisk story om att hålla ut i tron ändå fast det finns mycket lidande. Men det vill jag lämna er. Var lydiga i tron, var lydiga i Kristus och se till att ha en riktigt bra dag. För du är välsignad i Kristus. Lev i Kristus Jesus.